kallar på mig. Hon vill ha blod. Och i Stockholm Wrestling finns det färskt blod. Redline Robin. Ditt livs största misstag. Det gjorde du. Men du försökte eliminera mig ur Bigos Battle Royalen. Redline Robin här. Oj! Kastar dig ut död! Kastar dig ut död! Oj, oj, oj! Han slår ut! Då bara försökte få bort döden på Redline, men det är straffet för att han kastar ut döden. Den 31 maj på Championship. Redline Robin, be din sista bön. För på eventhuset stänger jag kistlocket för gott.